Fråga är hur lång är den på bilden? Mm. Vad tror ni? Hur lång är den på bilden? Den är Eller typ tre gånger förstorad. Eller tre gånger? Typ, ungefär. Nej, du tittar kanske på själva eh, figuren, va? Ja. ja. Ni ska titta på skalan. Hur många gånger har den förstorad? Tio. 10 gånger stora. Så om det här är två, två centimeter i, på, i verkligheten, hur stor är den? Hur lång är den i verkligheten? Ay, ay. Mm. På bilden. Min om det är två centimeter i verkligheten, hur många centimeter är den på bilden? Det är 20, varför det? det Precis, det tio gånger Stå. större. Precis. 20. Eller tio gånger två är ju tjugo. Fattar ni hur det funkar? Ja. Nu ska vi titta tvärtom. Det är ett, två centimeter fortfarande. Och den här är Eh, det här är bilden, det här är verkligheten, den här är eh, tusen mm. centimeter. Så frågar jag, vad är det för skala? Vilken skala har bilden och verkligheten? Mm. Mm. Det bästa ni kan göra är att ni skriver... Två. Bild. Det är bilden av verkligheten. På bilden är det två centimeter. I verkligheten är det hundra. Okay. Vi, det betyder... Det måste vara ett punkt, punkt någonting. Så i skalan är ett punkt, punkt någonting därför att vi har förminskat den. Vi har förminskat verkligheten.

Mm. Om ni tycker att det är skala jättejobbigt så ni, ni måste träna den i den där boken som ni måste ladda, i det kapitlet som ni skulle eh, ni skulle ladda och träna. Det är därför att jag gav den där kapitlet därför att ni ska träna de som är lite enklare därför att skalan på den här kapitlet som ni har i eran bok är lite svårare. So, trena po dom, lite ang klare. So, for ni ko maihog what the handler of. Okay, then next yung you're going to er now Scala. Okay, Aurea Scala, between the art we is kaha. Aurean po bildan. Bividara vi mad. Arian, i work like okay? So, is correct na Arian po work like that neng tanhar, eh, primer ka. So Arian i work like that. Kandesteng nadin microphone. Mm -hmm. Eh, ja, arean i verkligheten, vi har basen gånger höjden. Där vi multiplicera med 1 är lika med 2 centimeter. Alla fattar? Jo. Oh. Mm. Yeah. Okay. Så har vi arean på bilden är 6 multiplicera med 3 är lika med 4 cm, kuadrat quadrat centimeter flu the, area dar, oke so om vi ska titta på, eh area skala nu då så är det 2 orton delar så är det en del eller ett Nej, verkligheten är jag. Så, förlåt, förlåt, det är jag som har problem nu. Det ska vara bilden, verkligheten. Bilden är... Ah, nu ser jag vad jag har gjort för fel. Nu. Ser ni vad jag har gjort för fel? Mm. Här är det fel nu. Allting här är fel. Okej. Okay. ska rätta till det. Därför att jag har inte följt det, vad de säger. Arean på, på bilden är 18 och arean i verkligheten är 2. Så har vi 9. 1. Så bilden är 9. Verkligheten är 1. Är ni med? Så den här som är i skala 9.1. Vi har förstorat den nio gånger. Eh, vad hände om ni vet inte vad, det, om ni har bara, eh, om ni har bara, tänk att ni har inte den här. Ska ta bort den. Tänk att ni har inte där. Så ni kan inte räkna aria eh, på den stora, stora frimärken. Vad ni kan göra är att ni ska ha area i skala, nej, skalan är lika med längdskala till 2 därför är det en kvadrat. <coughs> till exempel om ni tittar på skala på den här nu, vi har bilden är ju och verkligheten, bilden är ju 6. Uh, verkligheten är 2. Så det betyder om vi dividerar båda med 2 så har vi 1.3. Punkt, punkt, här är längdskalan. Punkt, 3.1 punkt, upphöjt till 2. Så 3 upphöjt till 2 betyder 3 gånger 3. Det är det nio och sen har vi ett upphöjt till två är ju också 1. Så ser ni att ni fick, vi fick samma svar. Så areaskala är samma sak som längdskala upphöjt till två. Vi ska ge ett exempel på den. Som ni har i eran bok. Jag ska ta fram den bara. Där är den. Där är ett exempel som ni har i er bok och jag går igenom den. Ni kan följa med er bok också medan jag förklarar. Okay. Här är det. Mm. Okay, på en ritning är ett rum en kvadrat med areal 16 kvadratcentimeter. Skalan är 1.100. Punkt, punkt, Hur stor är rummets area i verkligheten? Så vi har längdskala. Lika med 1.100. Är ni med? Det står där. Skala. De har förminskat verkligheten. den verkliga bilden, det är ju verkligheten, det är hundra gånger större. Så för att kunna veta vad, vad är Arian av rummets i verkligheten, vi måste se till att vi får skala också. Area, skala. Areskala är längdskala Upphöjt till 2. Så har vi 1.100 Upphöjt till 2. Så har vi 1.1000 Om vi har 16 kvadratcentimeter på bilden, så bilden, verkligheten, vi pratar om aria nu. Så Om den här är 16 kvadratcentimeter, vad blir det i verkligheten? Det är 10 000 större, så vi har 16 multiplicerat med 10 000. Då har vi 16 kvadratcentimeter, kvadratcentimeter det. Kvadratcentimeter är lika med, eller punkt, punkt, 160 000 kvadratcentimeter. Vill man svara i meter, därför att det är den som vi använder för att svara i meter när vi pratar hur stor är din lägenhet? Ja, vi har ju så här kvadratmeter. Man brukar svara på kvadratmeter. Kommer ni ihåg förut? Eh, när jag gick igenom den, kvadratmeter och sen vi har kvadratdecimeter. Och sen vi har kvadratcentimeter. Vi ska gå dit. Vi ska till kvadratmeter. Vad ska vi dividera igen? Kommer ni ihåg? Är det inte typ 10? Ja ah, inte. Eller? Om det är längd. Om det är längd är det 10. Men om det är aria. Mm. Det är. Dividera med 100. 100. Okej. Så om vi dividerar den här med 10 000, därför att 100 gånger 100 är ju 10 000. så har vi där. så blir det 16 kvadratmeter. Det är ganska stort rum faktiskt. Om det är ett rum som man sover, det är 16 kvadratmeter det är ganska stor redan. Det finns sådana här lägenheter med 16 kvadratmeter som inklusive... Eh, vad heter det nu då? Där man kan laga kök men inte kök. Ja, någon non i alla fall. Vi ska titta en annan... Eh, en annan till. Annan uppgift. Eh, eller exempel. Jag tar fram det också. Där. Så, i en förminskad modell av en klot är längdskalan A, det är ju volym den här nu. Jag ska inte gå igenom den här än så länge. Vi ska först gå igenom volymskala. Som ni ser här, nu jag har jag exemplen. Volym, skala. Okay. Volymskala är att om vi skulle, är lika med eh, volym på bilden. Det är därmed volym i verkligheten. I okay. Om ni tittar på mina figurer där, Mina figurer där. Eh, vi, vi tittar att den här är, den här är äh, verkligheten och det här är bilden igen då. Okay. Så om vi tittar på volym, vår volymskala, volym på den här är 1 gånger 1 gånger 1. Då är det 1 kubikcentimeter. I på bilden är det 3 där Multiplicera med 3 är lika med 27 centimeter Proga. Mm -hmm. okay. Do Harvey Bulim to build an area, sugarhoy, Osan Iverkli get at so bor bore scholar are sugarhoy, punk punk at. Därför är det bilden hela tiden och sen verkligheten. Okay. Eller så här kan man göra också med volymskala. Volymskala kan man göra genom att använda längdskala. Men denna gången uppskjut till 3, inte uppskjut till 2. Om vi tittar på längdskala här nu då. Längdskala är lika med. vi har bilden, vi har verkligheten. På bilden är det 3, i verkligheten är det 1. Alltså vi pratar om längden bara, inte volymen, bara längden. Så, då är det vår, vår längdskala, inte längdskala, längdskala är ju 3.1. Så om vi skulle göra här nu då 3.1 upphöjt till 3. Upphöjt till 3 betyder att vi ska multiplicera samma tal tre gånger. Så vi har 3 gånger 3 gånger 3 är ju 27. Och sen vi har 1 gånger 1 gånger 1 är det ju 1. Så ser ni att det är samma svar som vi fick där. Frågor hittills? Nej. Nej, okej. Okay. Så tittar vi här nu. En förminskad modell av en klut är längdskalan 1.200. Så vi har två här, En förminskad. Och en jättestor. Så längden på den är ju 1 och den här är ju 200. 200 gånger mindre. Så frågan är vilken volym har modellen? Så vi måste först titta på volymskala först. Okay. I en förminskad modell eh, av ett klot är längdskala 1.200, klotets volym i verkligheten. Det här är verkligheten. Det här är bilden. Okay. Vilken volym har modellen? Vi ska leta efter volym på den här bilden. Det är den som vi ska kolla. Okej? Okay. Då ska vi, som jag har sagt innan, det finns två sätt att göra volymskala. Antingen man gör volym på bilden och volym i verkligheten. Eller man kan göra med volymskala, längdskala. Så vi ska titta först med volyms, volymskala. Skala är med, då har vi eh, längdskala. Längdskala längd upphöjt till 3. Då har vi 1.200 upphöjt till 3. Så har vi 1, upphöjt till 3 är ju 1 fortfarande. Och sen 2, upphöjt till 3 är ju 8 och sen vi har ju 200, 200, 200. Vi har 6 nollor så vi har 6 nollor här. Då är det den som är volymskala. Och jag ska repetera igen. de ni oksa anwenda den har som volym Okay? Volym scala er volym skala eh, skala eh, lika med volym på bilden volym på bilden er det vet vi inte bilden Och volym på... Volym i verkligheten. Okej okay. Så, volymskala vet vi redan den här. Alltså 1 genom 80 000. Där. Nej, 8 miljoner, inte 80 000. 8 miljoner, det lika med volym på bilden, det vet vi inte. Vi kan skriva x eller vi kan volym på bilden. Volym på bilden. Dividera med volym i verkligheten, det står där. 120 okay. Alla fattar? Om jag skulle multiplicera... Ja. Aha, okay. Så om, jag skulle... om jag skulle multiplicera den här med 120 kubikmeter, då har jag volym på bilden är 120 kubikmeter genom 8 miljoner. En till. Och den är väldigt liten om ni ser det. Om vi skulle räkna den 120 dividerat med 8 miljoner. Så har vi 0,0015. Hur många nollor är det? 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 15 kubikmeter är det. Om sån här liten så man kan, kanske kan använda kubikcentimeter eller kubikdecimeter eller kubik... Eh, vad heter det då? Millimeter. Vi ska se. Kommer ni ihåg igen hur man omvandlar volym nu igen? Kubik. Millimeter, kubikdecimeter Kubikcentimeter Kubikmillimeter Kommer ni ihåg det? Uh, det var väl gånger hundra. Ah, ja, lite nolla för lite. Det ja, multiplicerar med tusen istället. Okay. Ja. Jag kollar ja. upp fel. <laughs> ja, precis. Tusen istället. Så, jag tror det räcker med kubikcentimeter. Vi kan använda kubikcentimeter istället. Så om vi skulle multiplicera den här med en miljon Multiplicera med en miljon. Varför en miljon? Därför att tusen gånger tusen är ju en miljon. Vi ska till centimeter. Från meter till centimeter. Så Om ni skulle titta här nu. Jag kan kanske Multiplicera med en miljon. Flytar jag kamatecken 6 gånger. Så ser jag att det är 15 kubik centimeter. Alltså flytta kamatecken också 6 gånger två, 2, 3, 4, 5, 6. Så är det 15 kubik centimeter. Vålim på den här då, bilden. Eh, den som jag har gått igenom idag är väldigt väldigt komplicerad. Så ni behöver verkligen och tänka, hur ska ni göra? Eh, vad kan jag, göra nu? jag ska gå tillbaka här. Och sen jag ska stoppa. stoppa. stoppa.